vi se om det kan bli ett långt kast då från Jens Portin. Darovic får inte undan bollen. Här kommer ett läge och en straff. Det måste... Här ser vi situationen igen. Nu ska vi bedöma den här situationen då. När Mike Sema går in tufft mot Bertilsson och... Ja.